Nu ska jag hoppa in i ett bolag som är eh, otroligt spännande. Ja. händer mycket kring eh, både bolaget och ägarfamiljen. Ja. Och eh, minst sagt kontroversiellt många gånger. Verkligen. Lundin Petroleum. Japp, Lundin Petroleum. Jag är ingen expert på det här. Men man läser mycket om det i tidningarna och eh, det är sjukt spännande på många sätt. Mm. I, är du, har du någon stark relation till... Familjen Lundin? Stark relation. Jag ska intervjua Ian på Nordnet live ja. och det ska bli väldigt spännande. För de som har varit med länge i aktiesvängen och kanske framförallt i aktiespararsvängen mm. så kommer man ju faktiskt ihåg hans pappa, Adolf, Adolf Lundin. Mm. För det här bolaget var inte så stort när jag var liten. Nej. <laughs> Utan då var det så att man raggade pengar ja. via aktiesparar-träffar mycket. Mm. Just det. Och de som träffade Adolf på den tiden, han har inte tyvärr gått bort nu, men såg nog inte bara en, en företagsledare och näringslivsprofil utan också en stor äventyrare. Ja. Och det har väl präglat den här, hela det här bolaget ja. framåt. Ja, det här är verkligen action, tycker jag. Ja. Och många tycker att det är på gott och ont kanske. Och, och man, det finns olika meningar om vem som är skurken i den här actionfilmen, men, mm. men det är action. och... Jag tror faktiskt att vi underskattar familjen Lundin i Sverige. Mm. I, I Sverige så, så tänker man på dem som en råvarufamilj och de har massa bolag. och så. Och så. Men, men när man tittar utomlands då nämns de ofta som så här, en av världens kanske främsta råvaruinvesterare. Mm. Att de liksom är lite här Warren Buffett inom råvaror. Eller ja. sånt de, är, de, är en, de har en, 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 en riktig stjärnhjältestatus. Liksom. Mm. Eller stjärnstatus ska jag säga. Mm. För vi kommer tillbaka till det här med hjältar, för de är, är lite ja. omtvistade. Det här är en tuff bild. Ja, det är en tuff bild. Eh, vi tror att det är från Johan Sverdrup, mm. Som är Lundin Petroleums största oljetillgång. De är delägare ja. i det här mastodontfältet som håller på att eh, exploateras i Nordsjön. Där Statoil är det. mycket fokus på just det ja. i det här bolaget. Oh, exakt, så att, eh, det pumpas in 90 miljarder kronor i det här mm. och eh, Lundin Petroleum eller LUPE som de kallas, då, har ju tagit sin del av det här. Eh, vi satte rubriken på vår eh, analys eller krönika här. Dramatiskt Lundin-race mellan Sudansoppan och Sverdrupfältet. För att Sverigedruppfältet representerar ganska mycket det som är nytt och spännande och som händer nu i, i Lundin. Ja. Medan den här Sudansoppan då, som vi relaterar till, det är den ganska mycket kritik och rabalder som har varit kring vad Lundin höll på med för 20 år sedan nu eller? Mm. Jag vet inte, jättelänge sedan i Afrika. Just det. Så höll man på och hade verksamhet i, i Sudan. Mm. Eh, och det har nu blivit någon slags rättssak i eh, Ja, internationella folkrättsdomstolar. Just det. Så att, så att det finns prat om folkrättsbrott och det görs och såna här saker. Och Det här är ju väldigt otäckt. Ja. Carl Bildt satt i styrelsen och det har blivit ganska mycket politik i det här. Mm. Eh, jag har ingen som helst uppfattning eller koll på det här alls. Men, men det hänger liksom lite grann över dem, åtminstone i en svensk miljö. så gör Det det. det gör det ju. Och de har ju många gånger verkat i den här typen av miljöer ja. där det ja. är knepigt, Just det. Eh, inte minst i Afrika. Ja. Eh, så det är klart att hamnar ofta där. Eh, och det, det sätter ju någon slags vet du, svart eh, ja. skynke över det hela. Men, men det är också så att det finns en miljöaspekt. Ja, det finns många, så, aspekter så det här. finns många saker där man kan känna att det här är rimligt. Mm. Eh, ska man pumpa upp den här oljan mm. som finns i mm. fältet, eh, Och gör Det är väldigt många som pekar ut familjen Lundin så här, som mm. miljöboar. Mm. Men inte riktigt de alla som använder oljan. Nej, eller hur? <laughs> för det gör vi allihop. Och skulle, skulle man stänga kranarna på oljan, då skulle ju ekonomin sjunka ett stort svart hål. Vi är ja. helt beroende av olja fortfarande. Ja. Så att, eh, den där diskussionen mm. den, den blir lite... Eh, ja, den är lite skum. Lite svår, tycker jag. Eh, sen, så klart, sen, sen finns se det som sagt en, so en sakfråga kring den här Sudanfrågan och så där. Som, som, där, där blir det blir intressant att veta hur det faktiskt ligger till. Frågan är hur mycket det påverkar aktien. Kanske inte så jättemycket just nu, men det är någonting att hålla koll på i varje fall. Och för vissa investerare så kommer det vara ett skäl att hålla sig borta helt enkelt. Vi ser inte riktigt på den saken på det, på det sättet utan vi, vi försöker titta lite mer nyktert på det här eh, och väger inte in den moraliska aspekten egentligen. För man, Det är som du säger, man, får tycka, man kan tycka så mycket olika. Ja. men är lite, en liten, Den här tabellen är kanske inte så spännande för ögat men jag tycker den är lite spännande att titta in i ändå. Det här är en lista över alla Lundinbolag som är noterade i Stockholm. Mm. Så vi börjar då med Lundin Petroleum, Lundin Mining, Lundin Diamond, Lundin Gold, NGX Resources, Shamaran, hela vägen ner till något litet plutt som heter RLS Global här. Och längst ut till vänster, höger heter det, ser man hur mycket värdet för Lundin-familjen är här. Ja. Och då ser man att av familjens börsnoterade förmögenhet så ligger 18 miljarder i Lundin Petroleum. Mm. Och Sen så ligger 5 miljarder i Lundin Mining och sen så är det bara i sammanhanget kaffepengar i de här andra sakerna. Ja. Sen är det väldigt mycket snack om till exempel då Africa Oil. Just det. Tänker man. Oh, det är en jätteviktig grej för familjen Lundin. och det är jättespännande. De har hittat olja här i Kenya. Och sådär. Men det visar sig att de har bara 200 miljoner kronor, vad vi vet, i det bolaget. Så det är en jätteliten grej för dem. Ja. Eller Shamaran Petroleum, som har oljetillgångar i Kurdistan. Mm. Eh, också spännande exotiskt och exotiskt. Hur går det? Och, det, är liksom, det, är en, det är en spännande grej. Äh, då har de bara aktier för 190 miljoner. Mm. Eh, eller det här Etrion Corporation som håller på med sol, eh, solkraft i ja. Japan och Italien. och såna här saker Också pengar, 137 miljoner. så, att, så att, Ska man förstå den här familjen då ska man nog zooma in på Lundin Petroleum och Lundin Mining. och allt det andra är mer det spännande och kul, och en del av en spännande berättelse där de letar diamanter i Afrika eller koppar i Sydamerika. eller så där. Mm. Men så, den här är, är nog lite ny information för många, tror jag. Ja. Eh... Men hur är förutsättningarna då, för Lundin Petroleum? Ja. Det finns mycket att säga om den här familjen och äventyr finns... och allt så här, men bolaget? Ja, hur, men... hur mår det? Ja, men det mår ju bra, för att eh, Johan Sverdrup spås ju en lysande framtid. Det är den absolut största tillgången i Lundin Petroleum. Man har ett jättestort investeringsprogram och det här ska bära frukt då framöver och ge massa kassaflöden. Så att Med oljepriset norr om 60 dollar och att det ser bra ut på alla andra sätt så ser det ju rätt bra ut för, för, för företaget. Runt 2020, då ska det börja forsa in pengar här är det tänkt. Så att då, då ser värderingen låg ut om man tittar på Eh, eh, p-tal till exempel du är nere på eh, ungefär 12 i p ja. vilket inte är så fasligt högt om du tänker att det finns tillväxtmöjligheter eh, eh, ev-ebit som är alltså rörelseresultat den är under 6 2020 så då ser det jättebilligt ut mm. eh, men det där är lite då det är lite av en synvilla för att eh, Dels är det ju risk förknippat med det här och du ska investera jättemycket pengar för att komma hit. Ja. Och sen så har ju oljebolag, oftast och särskilt i Norge, har de en väldigt hög skattesats mm. om de vill få ta ut pengarna. Ja. Men så har de en låg skattesats om de återinvesterar dem. För ja. de ska, staten vill liksom att man ska återinvestera. Mm. så att, ja, det är ju, Frågan är hur mycket skatt de ska betala. Ja. Det styrer ganska mycket mm. vad du som aktieägare kan få ut i slutändan. Men de är ett spännande skede, helt enkelt. Och tittar man Jämför man Lundin med Aker och Statoil som också har så stora tillgångar i Sverige, upp uppe på Nordsjön så, så ser Lundin lite billigare ut, om vi blickar framåt. Mm. Men, men det, är inget liksom, det är inget fynd på det sättet. Men köper man in i den här uppfattningen att familjen Lundin hör till de bästa företagsägarna eller inom råvaror som finns ja. då är det ett ganska spännande skede, för då kommer de ha starka kassaflöden Eh, om ett par år och vad, vad kan de göra för kul med de pengarna? just det Så att det är väl eh, lockelsen. Mm. Kanske. Vi har inte någon riktigt eh, köpråd eller någonting sånt där, på, på dem. men det är ett kul bolag att följa. Enormt stor fanbase ja. kan man säga så? Ja. Vi har ju pratat mycket om Fingerprint, och, men ja. det första bolaget jag stötte ja. på som verkligen hade ja. Så superfans eh, var nog eh, familjen Lundin och Lundin mm. Och Det här är en häftig grej. Att, att De här andra, om vi pratar Fingerprint och sånt där de kanske har fans i några år mm. och sen så försvinner det bort. Liksom. Mm. Men här snackar vi 20–30 år mm. av lojala aktieägare ja. som har hängt med och ofta fått en fantastisk avkastning. Mm. Om de har klivit av och på, åtminstone inte allt för dåligt. Liksom. Nej. Uh... Nej, Det är häftigt. Ska man ta in någonting då? Miljöaspekten, olja... Hur ska sånt här värderas? Det, det går inte att komma ifrån. att Nej. Pratar vi klimatmål... Ja, då ska ju inte den här oljan värderas, <laughs> med oljefyndigheterna ska ju inte värderas till någonting alls kanske därför att ja, vi kan inte pumpa upp dem. Mm. Hur ska man, tänka, tycker du, man ska tänka som investerare när man har två helt olika saker? Vi har ett kassaflöde som mm. ser kanonbra ut. De kommer bara spruta ut pengar. det här mm. fältet. Samtidigt, är hur länge kan det fortgå? Liksom? Men, när, när, bör, när tror du att det... Det här med “stranded assets”, som man säger, mm. alltså att det här är saker som ska ligga kvar under marken. När tror du det kommer få ett pris i marknaden? Idag känns det inte riktigt som vi är där. Tror du att det kommer bli en risk? Nej... Ja. Det, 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 det kan man ju titta varje dag på, oljepriset, skulle jag säga. Mm. När oljepriset är där det är nu, då... Och det finns ju även här kurvor framåt, vad, vad, vad priset är om några år och såna här saker. förväntat. Då är inte det en fråga. Men sen när den kryper ner under 30 dollar mm. då börjar man diskutera det här igen. Ja. Så det går ju upp och ner och då, då får du en dubbelsmäll. Om oljepriset skulle gå ner till 30 då får du dubbelsmällen att dels kommer din vinst säcka ihop och sen kommer det finnas frågetecken kring om du överhuvudtaget håller på med någonting som kan ge någonting i framtiden. och ja. Ska du ta och skriva av allt i några balansräkningar när vi ändå håller på? Liksom. Ja. Den får man nog ha med sig i alla fall. Så, så att, och sen, och sen så, den här, så här privatmoraliska frågan. Vill man vara en del i ett fossilberoende samhälle eller inte? Mm. Det, kan man, det svaret hittar man ju inte i, i Excel Nej. och man hittar det inte hos Börsplus. Kan jag säga. Vi kommer bara ta ställning till det när, när det blir ett hot mot företaget. Mm. Sen vad man själv tycker om verksamheten, det får man själv bestämma. Och, och, um... Både den här Evolution Gaming, som vi tog upp tidigare, och Lundin det är ju branscher som man med fog kan ifrågasätta ja. moraliskt. Men det, det får man göra på kammaren. Det är ingen idé att, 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 att vi sätter ner foten om det. Utan vi, vi försöker, båda de här bolagen har ju affärsmodeller som är någorlunda hållbara i bemärkelsen att de kommer nog finnas kvar, tror jag, i 10–20 år till. Mm. Sen om man vill vara en del av det, ja. det, är det är en annan jag, fråga. Liksom. Ja, ja. Bra avslutning. Det här mm. var ju faktiskt aktiesnack med Börsplus.